It was like there was no connection between the brain and the penis. It was just like a piece of skin, and that was it. There was nothing. And that's when I started to worry about things. Hey, by the way, you're losing hair. Yeah, I'm raking it every morning. För 4 år sedan så upptäckte Nick det receptbelagda läkemedlet Propecia på nätet. Där marknadsförs det som en unik lösning på problemet med ärftligt manligt håravfall. Tabletterna innehåller det verksamma ämnet finasterid som går in och påverkar kroppens hormonbalans på ett sätt som alltså ska motverka håravfall. Alltså 9 av 10 män som tar Propecia, där kan man säga att håravfallet upphör. Och hos 2 av 3 män så får man också en återväxt, så att det fungerar väl. The good side of the drug in terms of doing what it was supposed to do, I thought it was amazing. I was really amazed with the results. So yeah, I guess it's easy to get lost in that. But was it worth it? No. No way. No. If I could go back now, I'd never touch this stuff. Nick slutade äta Propecia redan efter 5 månader eftersom han upptäckte att han blivit impotent. Men idag, 4 år senare, så har Nick fortfarande erektionsproblem. Och nu varnar framstående svenska forskare unga män för den här typen av preparat. Jag tror att man ska undvika en medicinering som innebär mångårig påverkan på hormonbalansen och kan ha effekter av ett slag som vi inte har förstått tidigare. Enligt läkemedelsbolaget Merck Sharp & Dohme så äter idag drygt 500 000 män runt om i världen Propecia. Omkring 3 000 av dem finns i Sverige. De vanligaste bieffekterna det är alltså att man får sänkt sexualdrift, man får erektionsproblem och man får minskad mängd sädesvätska. Och det här är biverkningar som man har sett ganska sällan. Alltså man räknar med att 1 av 100 till 1 av 1 000 män får de här biverkningarna. Och det är också biverkningar som man har sett är av övergående natur om man fortsätter ta preparatet. Och om de inte är övergående så slutar de när man slutar att ta preparatet. Och det kan ni garantera? Det var våra kliniska studier, det var våra studier visar. Uppenbarligen så är det flera fall där man inte återfått fullständig då erektionsförmåga eller lust när man har slutat. Så det kan man ju inte garantera. Det är för att man vet ju inte riktigt mekanismen. Men skulle det kunna vara så att en sån här bieffekt faktiskt inte försvinner? I det enskilda fallet kan det vara så, men om vi tittar på den samlade statistiken som vi har kring de här bieffekterna så ser vi inte att det är så. Men Nick är långt ifrån ensam om att vittna om biverkningar som inte försvinner. På nätet hittar vi ett forum som är till just för män som fått mer eller mindre bestående men efter att ha använt Propecia. Det talas om erektionsproblem, smärta i testiklarna, depressioner och bröst som plötsligt börjar växa. Forumet har över 1 000 medlemmar och Nick är en av dem. I just can't understand how something like that can be available to the public when it does such bad things. It was pretty devastating when it first hit me what had happened, and you know, all the guys that are going through this problem must feel the same way. And I was very close to just wanting it all to end.